Hejsan, jag heter Göran Duveskog och är numera missionsförståndare för Trosknistans mission. Vi driver ett arbete i 15-16 länder runt om i världen. Jag har predikat evangelium sedan jag var i tonåren. En gång i tiden kallas jag Tonårsevangelisten. Men det är några år sedan. Nu är jag 65 år gammal. Och det är en stor glädje för mig att vara med här i den här sommarkampanjen här på Vision Sverige. Jag tänkte tala här då under några minuter ikväll om löftet. Eller löften. Eh, löften är viktiga. Ibland så bygger en familj sitt liv på de löften som man har fått. Kanske man skulle köpa ett hus. Man fick ett löfte från banken om lån. Och det satte in en inriktning på livet. Det där löftet betydde så mycket. Man satte spaden i jorden, man började bygga därför man hade ett löfte. Mannen eller kvinnan lovar att älska varandra tills döden skiljer dem åt. Det där löftet gör att drömmarna finns där om en fantastisk framtid. Politiker lovar ibland enormt under en valrörelse. Om du bara röstar på mig och på vårt parti, säger de. Då ska det bli ett bättre Sverige. Men det är inte alltid som löftena kan uppfyllas. Hela livet kan rasa ihop när löften bryts. Det unga förälskade paret som gifte sig fick barn. Lyckan var enorm. Men så bröts löftet och tillvaron slogs i spillror. Gud har gett oss löften. Löften som vi läser om i den här gamla boken Bibeln. Håller Gud sina löften? Eller är det med han som med människor gemen, att ibland bryts de? Nej, Gud håller sina löften. Levi Petrus en känd gestalt inom kristenheten han skrev en gång en sång som är kanske en av våra mest älskade salmer och sånger. Löftena kunna ej svika Nej, de står evigt kvar Jesus med blodet beseglat allt vad han lovat ha Himmel och jord må brinna, höjder och berg försvinna men den som tror skall finna löftena, det står kvar Abraham han är en av Gamla testamentets största gestalter. Jag ska läsa två verser från Paulus brev till samlingen i Rom. Där skriver han just om den här gamla patriarken. Så här skriver han i kapitel 4, vers 20-21. och 21. Det är om Abraham. Han tvivlade inte i otro på Guds löfte. Utan blev istället starkare i tron och av Gud äran. Han var övertygad om att det Gud hade lovat... Ja, det var han också mäktig till att hålla. Den här Abraham han är ju känd inom de tre stora världsreligionerna. Kristendomen, islam, judendomen. Det är så att Abraham han levde i ett barnlöst äktenskap tillsammans då med en hustru som hette Sara. Och han blev ju faktiskt 100 år gammal innan han hade fått barn. Och Hans hustru 90 år. Man kan ju säga biologiskt och naturens laga så var det omöjligt för dem att få barn. Och det står ju faktiskt också i Bibeln att Saras moderliv var så som dött. De längtade efter ett barn. Och han hade ju fått löfte om att han skulle bli till välsignelse. Han och kommande generationer som utgick ifrån han. Skulle bli till välsignelse för hela världen. Han ja, de skulle lysa som stjärnorna på himlen. Men hundra år gammal och hade inte fått något barn. Men så kommer då en Guds ängel till Abraham och Sara. Och säger ungefär så här... Nästa år, vid den här tiden, så ska ni ha en liten pojke i hemmet. Alltså Abraham han blev så glad att han ändrade namn, för han hette Abraham innan. Och nu ändrade han till Abraham, vilket faktiskt betyder fader till många folk. Ja, man skulle kunna säga att han tog ut segern lite i förskott. Men precis som vi läste här, han var övertygad om att det Gud hade lovat, det var då också Gud mäktig till att hålla. Och Gud höll sitt löfte. Året på vid den tidpunkten, ja men hör och häpna, då hade Sara, den gamla kvinnan, hustrun till Abraham, fått en pojk. Och han fick namnet Isak. Isak betyder skratt. Ja, det var nog många som drog på munnen och skrattade när de gamla föräldrarna som kunde gammel farfa. och jag fick sin första pojk tillsammans. Kanske lekte där i sanden, jollrade lite grann. Isak. Det var nog många som skrattade. Men Gud höll sitt löfte. Och genom detta med Abraham, Isak sedan Jakob, så har väl välsignelse strömmat till mänskligheten. Ett annat löfte som vi också läser om i Gamla Testamentet, det är löftet om det judiska folket. I Gamla Testamentet, så profeterade profeterna om att judarna skulle förskingras över hela världen strödda för vinden i alla vädesträck Men någon gång långt i framtiden Så skulle de återsamlas till sitt gamla hemland. Det hade Gud lovat. Där landet låg liksom inklämt mellan Egypten och Libanon Syrien och Jordanien, vid Medelhavets strände. Så här lovar Gud, enligt Moses i femte Mosebok, det trettionde kapitlet. Om än dina fördrivna skulle vara vid himlens ände, så skulle Herren, din Gud, samla dig därifrån och hämta dig därifrån och föra dig in i det land som dina fäder haft till besittning och du skall besitta det. Har Gud hållit detta löfte? Det, det, kan, vi, kan, ju säga det kan ju inte ha varit så enkelt att uppfylla det. För det var ju 2000 år sedan som Jerusalem lades i ruiner och det judiska folket kastades ut i en världsvid förskingring. Är det möjligt att efter 2000 år samla ihop en folkspillra bringa dem tillbaka till sitt gamla hemland och nationen uppstå? Men det hade Gud lovat. Det ställer prov på Guds makt och möjligheter. Men ett faktum är, hela världen vet om det, att detta är faktiskt på det sättet. En del gillar det, och en del gillar det inte alls. En del försöker sabotera det. Men faktum är, bara för några månader sedan, så firade faktiskt Israel 72 år. Gud håller sina löften. Ja. Vi sjunger i en annan sång. Guds löften hålla, var det en som misste. var den som brista, de brista ej. Om himlens stjärnor än slockna alla, Guds löften falla, aldrig nej. Amen! Visst är det starkt? Det står faktiskt så här. I Paulus brev till den kristna församlingen i Korinth i Grekland Så står det så här... Guds löften, så många de är har var I honom fått sitt ja och sitt amen. Det finns väldigt många löften i Bibeln. Låt mig nämna några. Den som bede han får. Har du bett till Gud? Det har du säkert gjort. Och Det kan du få göra ikväll också. Guds löften säger, den som ber, han får. Och Jesus säger att om ni ber om något i mitt namn, så skall jag göra det. Ja, var och en som åkallar Herrens namn, han ska bli frälst. Jag vet inte hur din livssituation är, men det är ju ett oerhört löfte. Att om du åkallar Herrens namn... Du kanske är i en jättebesvärlig situation. Men han har sagt om du åkallar hans namn, så skall du bli frälst. Det står på ett annat ställe att i inget annat namn finns frälsning. eller heller finns under himlen något annat namn genom vilket vi kan bli frälsta. Än genom namnet Jesus. Namnet Jesus. Jövligt klinga. Tänk att du kan åkalla det namnet och få uppleva Guds frid i ditt hjärta. Och ett annat löfte är faktiskt, det som vi läser om både i första Petrus brev och i Jesaja 53 där det står, i hans sår är vi helade. Att när Jesus stod på korset så tog han inte bara våra synder, men han tog våra sjukdomar. Därför står det också att på sjuka skall ni lägga händerna och de skall då bli friska. Det står också, trons ska hjälpa den sjuke. Han har lovat helande. Och Vi tror att denna Guds kraft kan liksom gå igenom tv-rutan. Och Där du sitter kan du få uppleva att den kraften rör vid dig. För några år sedan var vi med om en prövning i min familj. Det var så att Min fru Karin och jag vi satt på ett 50-årskalas. Plötsligt stack det till i ansiktet på min fru. Och hela den vänstra delen av ansiktet blev i ett ögonblick förlamad. Ögat föll ner. Näsan vreds. Mundgipan föll ned. När hon tittade i spegeln så var hon så ledsen. Vi fattade inte vad som hade hänt, men det bara hände. Hon gick ner till akuten i Bollnäs. Läkaren tittar på det här. Och att när det gäller en sån här ansiktsförlamning, så sätter vi in en behandling. Och, och tar denna behandling, om den verkar, så räknar med att du måste ta behandlingen i tre månader. Och vill det sig väl, så kommer du att bli återställd efter tre månader. Men det är inte alltid som det hjälper. Jag skulle precis åka bort. Jag hade en gruppresa till Israel som så många gånger tidigare. Och Vi bad tillsammans. Vi kände det var svårt att hålla tillbaka tårarna. För jag såg hur hon led över detta. Och det var flera som bad för oss. Och när jag kom ner till Israel. Ja, du vet, det finns en stor bönemur där man kan lägga in bönelappar. Och jag la in en bönelapp. Där jag skrev, Fader jag beder dig i Jesu namn. Hela min fru Karin så att förlamningen upphör. Det var många som bad för henne, Jesus är ju närvarande överallt, så man behöver inte vara på en viss plats. för att be ja, Han finns överallt. Han finns vid din sida just nu. Men bara kanske en vecka efter detta, när vår son Tony kommer hem, så säger han Mamma, vad är det som har hänt? Ditt ansikte har ju blivit tillrättalagt. Ögat, näsan, munnen. Allt är tillrättalagt. Och på någon vecka så hade detta skett. Vi tror att det var Gud som svarade på bön. Och vi tror att hennes kropp svarade också positivt på medicinen. Vi får ju också be om det, är Gud. Välsigna medicinen, låt kroppen ge. en svar positiv på det. Därför att källan till hälsa och läkedom, det är Gud. När jag växte upp så var min pappa väldigt sjuk plågades av ledgångsreumatism. Det var så ansträngande för honom. Pappa han älskade att gå till Pinkkyrkan i Nybro. Och Vi är uppvuxen i en stor syskonskara. Vi är sju syskon. Men, men pappa kände att det, det gick honom på psyket. Detta. Och han blev deprimerad och det var som en del kroppsfunktionen inte riktigt fungerade. Och han tyckte det var jobbigt att gå till kyrkan nu och sitta på de hårda bänkarna. Så han sa vid något tillfälle, det här blir sista mötet. Sen ska jag söka till långvårdskliniken i Nybro. Och där invänta att Gud tar mig hem till himlen. Men i det mötet så ber de till Gud för min pappa Ossian. De smörjer honom med olja, jag tror det är 1962. Och Gud rörde vid pappa. Det är lite olika. Ibland så kan ju människor bli ögonblickligen helbreda. För pappa var det som en process. Men det vände. Dödens krafter liksom släppte. Och Pappa fick uppleva att livet kom tillbaka och han fick 30 år till att leva. Och Många gånger så sa han, de här 30 åren är de bästa åren. Min käre vän, ge inte upp. Fäst din blick på Jesus. Han kan göra ett under för dig. Ja, just nu när jag står här och talar så kan Guds kraft strömma dig till del och du får uppleva detta mirakel. Gud håller sina löften. När jag var 18 år gammal så hade jag en svår bilolycka. Jag körde av vägen, kom upp på en isfläck. Och bilen kraschades emot ett träd. Jag borde kanske ha dött. Eller blivit svårt skadad mänskligt sett. Tidningen skrev de om efteråt. Evangelist, räddad genom änglavakt. Men flera gånger efter det, så böjde jag mina knän. Vid det där trädet när jag körde förbi. Och gav Gud som ett förnyat löfte. Gud, jag tror du räddade mitt liv här. Mitt liv tillhör dig. Och jag gav honom som ett nytt löfte att tjäna honom. Har du gett, ett löfte till Gud någon gång. Jag har en bestämd känsla, att någon som ser oss ikväll, har gett ett löfte till Gud, men kommit ur spåret. Men nu kan du komma rätt, och du får uppleva att du kommer in på det spåret som Gud har för dig. För något år sedan, två år sedan, så var det tolv thailändska pojkar som gick vilse in i en grotta. Det var sånt väldigt regnväder, så de flydde in i grottan med deras tränare. Och sedan så svämmade ju vattnet över, så de flydde längre och längre in och hamnade till slut kanske tre kilometer in i grottan. Och så kunde de inte komma ut igen. För vattnet stängde alla rituvägar. Och det var fullt med grottgångar. Och nu skulle man leta de här tolv thailändska ungdomarna. Och det var ett oerhört äventyr. Jag tror det var på tionde dagen, man var ju inte säker på hade de överlevt. Eller hade de, saknade de syre? Har de någonting att äta? Har de dött? Man visste inte. Men så en dag så kommer då två dykare. och kommer ända djupt in i grottan och så hittar man dem djupt in i grottan. Och den ena det var två dykare från britten, från England. Den ena dykaren hette John och den andra hette Rick. Och John han sa till dem så här. Att jag lovar en sak, sa han. Jag ska komma tillbaka. Och vi ska sätta in en räddningsaktion. Det gjorde de också. Det var en oerhört avancerad, hela världen följde detta drama. Men han sa, jag lovar en sak. Jag ska komma tillbaka. Och alla räddades. Är det någon annan som har gett ett löfte om att en gång komma tillbaka? Ja, jag vet om en. Jesus. Jesus har gett ett löfte att han ska komma tillbaka. Ja, Jesus säger det själv i Johannes 14. Så säger han så här... I min faders hus är många boningar. Om så inte vore, skulle jag säga är det att jag går bort för att bereda det rum men om jag än går bort för att bereda er rum, så skall jag dock komma igen. Och ta er till mig, För jag vill att där jag är, där skall också ni vara. Jesus har gett löftet, han ska komma tillbaka. Och det blir en stor räddningsaktion. När han kommer att rädda alla de som har satt sin tilltro till honom. Och då ondskan kommer att besegras. Han kommer att träda fram så som konung i den här världen. Och det skall bli frid på vår jord i tusen år. Halleluja! Jesus skall komma tillbaka. Är du redo? Har du välkomnat honom in i ditt hjärta? Skulle du vilja göra det här ikväll? Jag ska avsluta nu, och så vill jag be då tillsammans med dig. Du vet att i bönen Fader vår, så ber vi också, förlåt mig mina skulder. Du kan be den bönen tillsammans med mig. Och när du ber den bönen, så blir det en skuldavskrivning. Låter inte det bra? Tänk att få vara med om en skuldavskrivning, där det där stora skuldberget, av skuld och synd som du känner, som du inte kan hantera med pengar, eller medicin eller egen förmåga. Det kan du få uppleva att Jesus tar hand om just nu. Ska vi be tillsammans? Fader vår, som är i himmelen. Helgat var det ditt namn, tillkomme ditt rike. Ske din vilja, så som i himmelen Såk på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag. Och förlåt mig mina skulder. Be ut den bönen där du sitter i tv-soffan. tar om den här sista meningen. För Jag tror att du nu har bestämt dig för att ta emot Jesus. Så vi ber den sista meningen en gång till. Förlåt mig mina skulder, mina synder. Så som också jag förlåter dem mig skyldiga äro. Och inled mig inte i frestelse, men fräls mig ifrån ondo. Till riket, makten och härligheten är din i evighet. Så kan du säga, tack Jesus, att du är min frälsare och Herre. Tack att jag får vara din lärjunge och jag följer dig i Jesu namn. Vi kommer be med här på slutet, så du är med oss hela kvällen. Stäng inte av och gå inte över nu på andra kanaler, utan följ med oss här nu. Så kommer vi be mer på slutet. Vi kommer också be för sjuka. Vi tror Gud gör under idag. Amen. Gud välsigna dig.